Marcus Pode, hur känns det att vara igång i Trelleborgs FF? Det känns bra tycker jag. Skönt att komma igång och spela boll igen som jag inte har gjort på ett tag. Så det är härligt. Ja, du har inte tränat fotboll på ett tag. Hur känns formen egentligen? Ja, nej, det är klart. Det är en bit kvar till toppformen. Man ska inte träffa den än. Så det har gått en tid på mig. Men det, som sagt, känns bra att komma igång. Och det går på rätt väg. Hur trivs du i TFF igen? Jo, jag trivs bra. Det var, man visste väl lite vad man skulle komma tillbaka till. Lite nytt folk egentligen det enda. Men jag trivs bra. Jag gjorde det senast också. Så det är härligt att vara tillbaka och köra. Hur är stämningen i laget då? Den är bra. Det har jag sagt innan. Jag tycker den rider väl fortfarande på den vågen från förra året. Och allt det positiva från det. Så det är en härlig stämning att bara gå i laget. Så det är skönt att kunna ta med in i en väldigt lång fas och så. Och du kommer ju från allsvenskt spel med Örebro. Hur stor skillnad har det varit här nu att komma in och träna med TFF som trots allt kommer från en säsong i division 1 i fjol? Ja, det är klart att det är lite skillnad. Nu är det, som sagt, när de här också haft semester och det brukar vara segt i Örebro också efter semestrarna innan man kommer igång. Så det är klart att det är väl kanske lite högre tempo i Örebro än vad det har varit här så här långt. Men det, som sagt, många har lång semester i kroppen så den ska ut först och sen kommer vi nog få fart på allihopa här också. Vad har ni fokuserat på mest under de här första träningsveckorna? Jag har varit mycket med försvarsspelet nu för att sätta det och kunna jobba oss ihop. Så det, förhoppningsvis går vi över lite på anfallsspel nu. Det är lite roligare, tycker vi, offensiva. Det är det du gillar? Ja, det är klart så är det. Det är klart det är viktigt att vi har ett bra försvarsspel och det har vi jobbat med nu. Men samtidigt måste vi ha ett mångsidigt anfallsspel. Så det kommer väl här efter och sen ska allting bli komplett förhoppningsvis. Vi gjorde ju väldigt mycket mål i fjol. Hur har det funkat för dig, tycker du, nu när du har varit inne och tränat med de här offensiva spelarna i laget? Ja, nej, jag tycker det har funkat rätt så bra. Det har blivit en hel del mål här på träningarna också. Det är en uppfattning jag har fått när jag pratat med folk runt omkring klubben att det var väldigt offensivt Trelleborg förra året. Det kändes nästan som det kunde vara 4-5 forwards vissa matcher. Det är klart, det är roligt att spela offensiv fotboll och göra mycket mål, men samtidigt måste vi vara ödmjuka nu här när vi kommit upp i en serie och vet att det är tuffare motstånd som kan straffa oss ännu hårdare än vad de gör kanske i division 1 och kvaliteten är högre där. Så det gäller att få en bra balans på det, så förhoppningsvis ska vi kunna göra mycket mål oss. Har ni pratat mycket om vad som kommer skall i år? Nej, det har vi inte gjort tycker jag, utan det kommer väl här nu lite längre fram. Det blir väl lite teoripass under veckorna som kommer för att gå igenom alltihopa. Och sen blir det väl en målsättning och de förväntningarna som kommer finnas. Alltihop med motståndare och sådär. Så det kommer nog komma här de närmaste veckorna. Och träningsmatcherna börjar närma sig också? Ja, det är... Jag vet inte vad det är nu. 2 veckor ungefär. 1,5 drygt. 7 är första matchen mot Lyngby borta. Danskt motstånd. Ja, det brukar vara tuffa matcher. Väldigt bollkära danskarna och bra possessionspel och det brukar gunna. Så det blir ett bra test direkt. De har väl gjort ett bra led av andra ligan i Danmark tror jag. Så det kommer bli ett bra test för oss. Så det gäller det att vara ödmjuka om man får springa mycket. För de brukar ha mycket boll.